Here comes 3 challenges for the Swedish tech industry. Many companies in Sweden experience cyber attacks. Vi kan konstatera att det är ungefär 20% av de attacker som sker som överhuvudtaget anmäls. Och Sverige är ett av de länder per capita som betalar mest, som betalar sig ur attacker som aldrig kommer upp på bordet. Jaha, du menar att man ger efter för utpressarna så att säga då? Det är ju jätteintressant. Ja. Undrar varför det är så. Det kan man undra. Men det säger någonting om att vi kommer att behöva jobba med de här frågorna. The national defense relies on flexible businesses. I händelse av kris och krig så kan våra företag vara med och bidra genom att man kan ställa om sin produktion och börja producera annat som behövs. Vi kan också se till att vi har system som också ofta hanteras av industrin som handlar om energiförsörjningen, livsmedelsförsörjningen. Och det här är, sen måste det till förutsättningar för att de här företagen ska veta vad som gäller. Men jag tror inte vi kommer inte att klara oss. Alltså försvar handlar inte längre bara om militärt försvar. Det handlar lika mycket om ett civilt försvar och skydda ett helt samhälle mot alla möjliga olika typer av kris. Processes for getting permits in Sweden are slow. All industri kommer att jobba på olika sätt att elektrifiera sin verksamhet. Och jag tror vi måste brassa på med allt. Allt. Och då kan vi inte ha tillståndsprocesser som tar hur lång tid som helst bara för att fundera på om vi ska dra kabel i marken eller i luften. Nej. Och det kan vi se exempel på hur man jobbar i våra grannländer Finland och Danmark. De har mycket snabbare processer för att ta sig fram. Hos oss kan det ta 2-3 år att bara fundera på just den frågan. Thank you for watching. We are Railers, home of the learning minds. Check out our channel for more interesting facts.